Då har vi packat. Nu ska vi åka rätt långt. Full fart framåt. Så där, då har vi kommit en bra bit, 2,5 mil. Dags för en liten lunch kanske. Så där, då är köket färdigt för matlagning. Vi ska göra lite potatismos här. Stekning av hamburgare. Vi ska se här hur det går med hamburgeriet. Ja, nu börjar det bli så här potatismjölsyta här. Jävla skithamburgare, de hade inga riktiga. Kok. Saknar allt. Så, nu stänger vi av. Snart är det dags. Och så måste man ju ha på lite slutgarnering här också. Få till det här lite elegant. Och då tar vi naturligtvis ketchup. Självklart. Funkar till allt. Mycket gott. Äkta Heinz i plast. Nu ska vi ha slott senap. Så, då är senapen på plats. Rikligt med skånsk senap. Slott. Sen just lite pickles. Eller som vissa säger, bostongurka. Får mig att tänka på skokräm, men det är kanske bara jag då. Man kan aldrig få för mycket av det heller. Så. Nu är en hamburgare. Mm, delikat igång. Så där. Då kan vi lägga in lite mat här kanske. Ska vi tro den här? Mm-hmm. Lite stabbigt mos kanske, för lite vatten, men det får man ta. Ketchupen löser ju problemet. Mm-hmm. Hamburgaren genomstekt. Imponerande. Får duga. Man känner ju som mjölsmaken. Jag får åka till... kan det vara? Fokus i Gåla. De brukar ha riktiga hamburgare. De här jävla 80% alla de kan, ja, de kan de kasta åt. Men utomhus går det ju att tycka om vad som helst. Det är som en hot dog sent en natt på Avenyn typ. Blandsaft. Funkar till allt.